För att börja använda tjänsterna så ska du öppna ett browserfönster och skriva in adressen outlook.com/edu.vasa.fi. Och här skriver du in ditt användarnamn och lösenord. På den här sidan finns många olika typer av tjänster, men just nu kommer vi att koncentrera oss på e-post och det hittar du alltid under Outlook-fliken. Till vänster har vi favoriter. Här hittar vi inkorg, skickade objekt och det är detsamma som finns här nere. I inkorgen hittar du brev som har blivit skickade till dig. I utkast hittar du brev som du har skrivit själv men lämnat på hälft och inte skickat iväg. Du kan senare fortsätta med att skriva dem och du hittar dem under fliken utkast. Skickade objekt, det vill säga meddelanden som kommit fram till mottagarna hittar du här. Borttagna objekt, raderade objekt, hittar du under den här fliken och du kan ännu en gång radera den för att bli kvitt dem en gång för alla. Vi börjar med att skriva ett nytt e-postmeddelande. Som mottagare kan vara någon som finns på edu.vasa.fi-nätet eller någon helt utomstående. Om det är inom Vasastads skolverk så räcker det att skriva några bokstäver i början. Därefter söker vi bland kontakter. Och hittar vi inte genast så sätter vi flera bokstäver och då är det lättare att hitta det du söker efter. Du lägger till utomstående genom att skriva ut hela e-postadressen. Och då använder du @-tecknet som du hittar med kombinationen Alt-Gr-knappen till höger om mellanslagstangenten. Och samtidigt trycker du in 2. Alt-Gr och 2. Som ämne väljer du någonting tydligt. Ämne kommer också att se till att alla brev i samma diskussion hittas i samma thread, i samma tråd. Då du har skrivit ditt brev så väljer du att skicka. Och nu kan du kolla att meddelande har farit vidare. Välj fliken skickade objekt och där hittar du meddelandet som du riktigt nyss skrev. Och nu ser vi att jag har fått ett svar eftersom det finns en siffra bredvid fliken inkorg. Och under kontakter ser jag vem som har skickat det och den persons kontaktuppgifter. Så klickar jag på meddelandet och här ser jag att mitt första skickade meddelande finns genast i anslutning till det svar jag fick. Och jag kan se hela tråden på det här viset också. Nu kan jag svara på det här meddelandet genom att klicka på svara. I mitt svarsbrev
kan jag bifoga separata filer som blir länkade eller bädda in bilder i själva meddelandet. Och det ska jag göra här. Jag väljer en plats med markören, väljer infoga. Och nu har jag lagt in en bild. Och jag lägger till en fil. Så gör jag på samma sätt. Och filen kommer då som enskild länk. Och då skickar jag meddelandet.